Tjena och välkommen till ny video och min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att det är bra ute i världen, för jag vet helt enkelt. Jag ligger ju fortfarande sjuk. Jag ska säkert äta lite soppa här nu. Soppa och någon baguette. Jag blev sjuk faktiskt redan i lördags. Där på natten. Kvällen blev det helt enkelt. Så nu ser det inte vad det är, sa jag. Nu börjar bygga han lite bättre, men jag är fortfarande sjuk här nu. Så att, jag är lite allmänt krasslig halsen också. Jag har faktiskt inte gjort sådär jättemycket precis. Det har tagit det jättelångt har jag gjort. Jag har varit uppe lite, någon timme här. Så att, ja. Vad har ni gjort då? Får ni jättegärna skriva någon kommentar för att jag ska sitta och äta min pålökssoppa nu. Så kan jag få in mig lite mat, vätska. Så hörs vi i nästa kommande video. Så hej då!